Hej och välkommen till Mitt i livet, mitt i mitt liv. Jag står här nu med Zlatan. Kan du berätta lite vad du gör på morgonen? Du går på borsta tänderna på morgonen. Gå på borsta tänderna? Men din son då, Maximilian, när blir han fotbollsstjärna? Han får inte bli fotbollsspelare. Han får inte bli fotbollsspelare. Varför då? För jag vill ha nummer ett. Du var nummer ett, okej. Han får spela bowling eller vad fan? Men vad fan, min son då med dig, alltså får han bli fotbollsspelare? Ingen får bli fotbollsspelare. Ja men kom igen nu Zlatan, alltså någon måste ta över din titel sen, när du dör. Nej. Ja men jag tänkte förgifta dig och ta dina pengar liksom. Va? Vad säger du för någonting? Oj, nu avbryter vi för lite reklam här.